Igår blev det ett jävla tjafs mellan mig och Filip. Ni vet de gångerna när det bara så här, kommunikationen existerar inte. Det gör att man blir så arg, va? Att man tappar all kontroll och sunt förnuft. Så man skriker lite, man säger lite fula ord. Vi kommer inte kunna lösa det här. Jag ringde dit mamma. Men vi båda hade kunnat sköta bättre, tyckte jag. Men gud, ska du ge det på mig? Jag alltså sitter och har värsta mysiga familjemiddagen och sätter min bil och lämnar allt och åka in till er. Ja, men, kan du inte... Sen när Melina kom så blev det ju jättelugnt. Jo, men jag är inte någon, vad heter det, parterapeut. Men jag är ju som mest arg på honom. Ja. Så förstår ju till och med jag att jag vet att du bara vill väl nu och att du är jätteirriterad. Jag är inte irriterad. Men jag pratar ju som att jag pratar till Filip. Alltså, herregud. Alltså, vi vet ju aldrig vad våra bråk handlar om. I mitt och Filips fall så är det att vi har kommunikationsproblem. Vi kan inte kommunicera. Hallå, kan du förklara varför du är så arg? Jag fattar ingenting. Och sen till slut när han inte förklarade någonting och inte lyssnade på mig, då helt plötsligt exploderade jag och skämde ut mig för hela grannskapet. Det är sjukt lyhört i den här fastigheten. Så förstår då när Bianca pratas, alltså sådär, vilket händer någon gång per år, då hörs det. Jag har ångest. Vad sa de när de... Hur många var de? Filip sa att det stod ju många som helst utanför. Nej, lägg av. Det gjorde det inte. Nej, men gud, nu får jag panik igen. Det var en granne. Och vet du vad? Det var jättehemskt. Men jag vaknar åt deras barn varje dag. Så springer runt. Men hade hon sagt så här till dig, Bianca? Ja, jag kan inte höra mer. Jag kan inte höra det. Men sa du till henne? Mig. Sa du till henne? Ja, jag kanske skriker så att jag väcker era barn. Men era barn väcker mig på morgonen. Nej, jag sa, jag ber så hemskt mycket om ursäkt. Och inte nog med att hon säger till mig att jag ska vara tyst för att hela grannskapet hör. Så säger hon till mig med mitt namn. Bianca? Bianca? Nej, nej, nej. Nej, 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 nej. Alla i hela huset vet vem du är. Ja, men det är pinsamt att en person jag inte ens vet hur hon ser ut säger Bianca, Bianca, nu måste du lugna ner dig. Ja, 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 men jag vill jättegärna... Så sa hon så här, vi bråkar också, men vi håller. Nej, alltså nej, det är det värsta jag har varit med om. Jag kommer att flytta. Såg du att jag skickar nummer till en parterapeut? Men tror du inte att det är en bra idé att ni går i samtalsterapi? Jo, mamma, vi ska gå i samtalsterapi. Och Gittan har ju gått hos tidigare. Ja, men jag kan inte gå till någon som heter Gittan. Jag skrev till henne när jag sa hej Gittan, tyvärr är lite sen. Och då skrev jag faktiskt hej Fittan, jag är lite sen. Nej mamma. Jo, jag gjorde det. Det där klassiska. Parterapi är ju min dröm. Alltså jag längtar inte den dagen vi sitter där i parterapin. Wow, det är det enda jag ser fram emot. Är Filip inte lika exalterad över den tanken? Alltså, de problemen jag har med honom är ju de problemen jag har haft med dig. I mitt och Filips fall så är det att vi har kommunikationsproblem. Alltså exakt så som jag. Jag har ju typ blivit tillsammans med min mamma egentligen. Du och Filip fokuserade på vad som var rätt och vad fel. Och vad sa du ordagrant? Jag ska säga att jag fattade inte riktigt. Till slut så var det så. Nej, jag fattade inte heller det där. För jag var så förvirrad. Jag vet. Och då var jag så förvirrad att försöka lösa en konflikt mellan två människor som ingen vet vad ni har bråkat om. Och det var ju bara en massa missuppfattningar. Jag förstod inte varför ni började bråka. Och jag säger, det var ju det jag försökte förklara för dig. Att jag bråkar inte om varför vi började bråka. Förstår du? Vet du vad, vi släpper det. Det spelar ingen roll. Hej allihopa! Vill ni se hela avsnitt av Wahlgrens värld så kan ni gå in på dplay.se genom att klicka där. Där nere. Klicka där. Och ni gör det bara. Hejdå. Hejdå.